återvinning. Herr Tjur, sophämtaren, ska hämta hushållssopor. Det är tidig morgon, så herr Tjur försöker vara så tyst han någonsin kan. Men herr Tjur är inte särskilt bra på att vara tyst. Greta och Georg har snart ätit upp sin frukost. Vad är det för skrän? Det är herr Tjur, sophämtaren. Goddag, herr Tjur! God morgon på er! Måste åka. En massa sopor att plocka upp. Hej då! Hej då! Herr Tjur har tagit hand om alla soporna åt oss. Fint. Då städar vi undan efter frukosten. Kan vi hjälpa till, mamma? Ja, absolut. Vi kastar den här tomflaskan i soporna. Greta, stopp. Vadå? Vi ska inte kasta flaskor i soporna. De ska vi återvinna. Vad betyder återvinna? Alla saker vi inte kan återanvända slänger vi i soptunnan. De tar herr Tjur. Men alla saker som vi kan återanvända, de lägger vi i källsorteringen. I röda lådan lägger vi tidningar, i den blå tomburkar och i den gröna lägger vi flaskor. Greta, du har en flaska. Så vilken låda ska den ligga i? Den gröna. Ja. Det här var kul. Nu är det Georgs tur. Kan du hitta en tidning till den röda lådan? Georg vill återvinna pappagris morgontidning. Men jag är faktiskt inte riktigt klar med min morgontidning än, Georg. Du får den om en liten stund. Ja, okej. Varsågod, Georg. Tidningarna ska ligga i den röda lådan, Georg. Nu när vi har samlat ihop en massa saker kan vi åka till återvinningsstationen. Hurra! Kom då! Mamma Gris tog flaskorna. Greta tog tomburkarna. Och Georg tog alla tidningar. Är alla klara nu då? Ja, pappa Gris! Det är bara åk! Sortera, sortera, jag här ska sorteras. Burkar, flaskor och tidningar. Sortera, sortera, jag här ska sorteras. Det här är fru Kanins återvinningsstation. Vi är framme! Hurra! Hej på er! God dag, fru Kanin! Hade ni tänkt att källsortera? Ja, precis. Ja, vad bra. Gör det ni. Vad håller fru Kanin på med? Hon återvinner alla de gamla rostiga bilarna. Wow. Kan någon säga var flaskorna ska vara någonstans? Den gröna lådan. Precis. Och burkarna ska ligga i den blåa. Helt rätt, Greta. Georg vill gärna återvinna tidningarna. Okej, Georg. Du får lägga i alla tidningarna. Så, ja. Nu får det räcka med återvinning för idag. Ja, nu åker vi hem. Men var är vår bil? Deras bil är som bortblåst. Se upp där nere! Fru Kanin tänker återvinna familjens bil. Allvar. Ja! Våran bil är inte gammal och rostig. Snurriga jag, men jag älskar att återvinna. Ja, gör vi med. Men vi älskar vår lilla bil också. Ja, och vår lilla bil älskar oss också, inte sant? Farfar Hunds mack. Det här är farfar Hunds bensinmack. Här kommer Greta och hennes familj åkandes i bilen. Hejsan, Hasse! Hejsan, Greta! Vad kan vi göra för er idag? Vi har bensin här, luft till däcken och en ny automatisk biltvätt. Två isglassar, tack. Åh, det ska bli! Farfar Hund säljer en massa saker på sin bensinmack, till och med isglass.
Tackar. Hej då! Hej då! Jag älskar vår bil! Haha, och vår bil älskar oss också! Inte sant? Men oj då, bilen krånglar. Det är lönlöst. Den startar inte. Jag vet. Jag ringer till farfar hund. Ja, det är farfar hund här. Hjälp! Vår bil har visst gått sönder. Hasse, vi måste göra en nödutryckning. Yippie! Nödutryckning! Nödutryckning! Titta! Nu kommer Hasse och farfar hund! Hurra! Farfar hund kan precis allt om bilar. Är det allvarligt? Nej, det är bara slut på bensinen. Hur gör vi då? Det finns massor med bensin på min bensinmack. Jag boxerar er dit. Farfar hund boxerar familjens bil till bensinstationen. Farfar hund fyller bensintanken upp till bredden. Stort tack, farfar hund. Nu kommer Lena Lamm och hennes mamma åkande i sin bil. Hejsan, Greta. Hejsan, Lena. Vi fick slut på all bensin. Och farfar hund, han räddade oss. Wow, oj vad spännande. Ses snart igen. Ja, det gör vi. Åh nej, vi har visst ingen luft kvar här i däcket. Men då måste ju farfar hund rädda oss. Ja, just det. Det var farfar hund här. Jag förstår, ingen panik för du får. Jag kommer direkt. Nödutryckning! Får jag följa med? Hoppa in, Greta! Nödutryckning! Nödutryckning! Hejsan, Lena! Vi är här för att rädda er! Hurra! Farfar hund fyller upp däcket med luft. Stort tack, farfar hund. Nu kommer mormor och morfar gris i deras bil. God dag på er allihop. God dag, morfar gris. Vill ni ha lite bensin eller luft? Nej, tack. Jag skulle vilja prova din nya biltvätt. Naturligtvis. Den regleras av en dator. God dag. Jag är framtidens biltvätt. Oh. 1. Vatten med shampoo. 2. Sköljning. Och slutligen, polering. Wow! Tyvärr, jag har gått sönder. Men oj, datorn är visst trasig. Och mormor och morfar sitter kvar i bilen. Gör någonting, farfar hund. Ja, jag vet ju inte hur man reparerar datorer. Min pappa reparerade datorn vi gör hemma. Jag reparerade inte direkt datorn. Jag bara... Fint! Det där är ett jobb för pappa gris. Jag kan ju testa att bara stänga av den. Och sen sätta på den igen. Pappa gris har lagat biltvätten. Hurra! Farfar hund, han är bäst på att laga bilar. Men min pappa lagade biltvätten. Trafikstockning. Mormor gris och morfar gris ska laga lunch till Greta och hennes familj. Nu har jag grävt upp betydligt fler potatisar. Men morfar, vi har ju redan massor av potatis. Ja, men man kan aldrig ha för mycket potatis. Okej, men lägg potatisen i ugnen. De andra kommer ju snart. Åhå, vi har massor med tid. Klockan är ju bara 11. Greta och hennes familj är på väg i bilen. Vi borde ha åkt tidigare. Vi kommer att bli sena igen. Oroa dig inte, mamma gris. Vi har hur mycket tid som helst på oss. Vi är alltid sena när vi åker till mormor och morfar. Inte den här gången. Jag har hittat en ny väg. Och där slipper vi all trafik. Det förväntar jag mig inte. Greta och hennes familj har fastnat i en trafikstockning. Titta!
Där är Hasse hund och farfar hund. Hasse hund och farfar hund har också fastnat i trafiken. Hejsan Greta. Men hej Greta. Vi ska äta lunch hemma hos mormor och morfar. Och vi kommer bli sena. Nu är klockan ett. De är sena. Ja, som vanligt. Hur ser potatisen ut nu? De behöver nog stå inne en liten stund till. Mormor Gris här. Ja, hej mormor Gris. Vi är fast i en trafikstockning. Ingen fara. Vi är också lite sena. Morfar har lagat alldeles för mycket potatis. Vi ses om en stund. De stackarna har fastnat i trafikstockning. Ja, men då låter det som att jag hinner hämta in lite fler potatisar. Morfar Gris. Det går så otroligt långsamt. Vi kommer aldrig fram till mormor och morfar. Nej, det är sant. Vi måste hitta en annan väg. Men det finns inga fler större vägar. Jag kan en genväg. Tjingeling på er nu, för vi ska ta en genväg. Hej då, Greta. Lycka till! Mamma Gris vill ta en genväg för att ta sig förbi all trafiken. Men genvägen är väldigt uppig. Det här var kul! Men kan det här vara rätt? Lita på mig. Hej, ankorna! Vi tar en liten genväg. Titta, där nere i landsvägen. Bravo, mamma Gris! Vi är fortfarande bakom Hasses lastbil. Hej, Greta! Välkomna tillbaks! Aj då. Mamma Gris genväg var knappast till någon större hjälp. Så, lunchen är färdig. Åh, det absolut viktigaste av allt. Potatisen är klar. Maten är färdiglagad, men Greta och hennes familj har inte kommit än. Jaha, det här är morfar Gris. Ja, vi är nästan fram hos er. Men trafiken rör sig fortfarande i snigelhastighet. En väldigt, väldigt långsam snigel. De är nästan framme, men det är fortfarande trafikstockning. De stackarna. Maten kommer ju bli alldeles kall. Jag fick en idé. Jag ska ta och hämta min skottkärra. Vad är det morfar Gris har tänkt att göra? Mormor Gris! Lasta lunchen här i skottkärran. Aj, aj, morfar Gris. Om inte de kan komma till lunchen, ja, då får väl vi ta lunchen till dem. Titta! Där är mormor och morfar! Med vår lunch i en skottkärra! Oj, vänner! Lunchen är serverad! Finns det så att Hasse och farfar hund också kan få smaka? Det här kommer att räcka till allihop. Hurra! Potatis! Vilken tur att du gjorde så mycket potatis, morfar. Ho, ho, ho! Man kan aldrig göra för mycket potatis. Idrottsdag! Idag är det idrottsdag på skolan. Alla Gretas vänner ska delta. Första grenen blir löpning. Barnen ska springa så fort de någonsin kan. Jag tror jag kommer vinna. Jag kan springa superfort. Jag är snabbare än du. Klara, färdiga, gå! Jag kan springa minst 100 kilometer i timmen. Jag kan springa miljoner kilometer i timmen. Greta, Lena, sluta prata och spring. Åh! Det är Karin Kanin som leder. Oj då, Greta och Lena ligger långt efter. Kom igen, Greta! Kom igen, Karin! Karin Kanin vann. Och Greta och Lena blev sist. Vinnare av loppet, det blev Karin Kanin. Hurra! Tackar! Jag hade vunnit om inte du hade pratat med mig, Lena. Så, Greta. Kom ihåg att det inte är att vinna som gäller utan att man deltar. Ja, pappa. Och vår nästa gren, det blir längdhopp. Georg och Kenneth vill ta reda på vem som hoppar längst. Georg, spring först så fort du kan, sen hoppa så långt du kan. Georg,
Klara, färdiga, gå! Georg hoppade så långt han kunde. Och nu så är det Kenneth kanins tur. Om inte Kenneth springer kommer han inte hoppa så långt. Kenneth kanin, klara, färdiga, gå! Kenneth kanin hoppade lite längre än Georg. Och vinnare är Kenneth kanin! Hurra! Georg, kom ihåg, det är faktiskt inte vinna som gäller, utan att man deltar. Nästa gren, det är stafett. Varje barn ska välja ut en förälder att springa med. Greta, välj mig, välj mig! Men pappa, du är faktiskt inte så bra på att springa. Jag var väldigt bra när jag var en liten kulti. Men nu har du en stor mage. Men jag når fortfarande mina tår. Nästan. Okej, pappa. Men du måste springa superfort. Mammorna och papporna ska springa första delen av loppet. Sen lämnar de över pinnen till barnen. Mammor och pappor, klara, färdiga, gå! Det är pappa gris som leder. Kom igen, mamma! Kom igen! Tack, pappa. Du sprang jättebra. Nu är det min tur. Greta, sluta prata och spring! Oh! Nej. Igen! Och vinnare är Emily Elefant! Pappa, jag har inte fått vinna något pris än. Oroa dig inte, Greta. Det är fortfarande en gren kvar. Och nu är vi framme vid dagens sista gren. Nämligen dragkamp. Det är pojkar mot flickor. När jag säger gå, så ska ni dra i repet så mycket ni någonsin kan. Tjejerna kommer att vinna. Det kommer de inte. Pojkarna vinner. Klara, färdiga. Gå! Kom igen, killar! Kom igen, dra! Kom igen, tjejer! Dra! Wow! Resultatet blev oavgjort. Så båda lagen vann! Hurra! Jag bara älskar när det är idrottsdag. Och särskilt när jag har fått vinna ett pris. Loppmarknad! Idag så regnar det. Och skolan har ett hål i taket. Hör ni upp! Idag ska vi ha en loppmarknad. För pengarna vi tjänar ska vi betala ett nytt skoltak. Hurra! Alla måste ta med något hemifrån till loppmarknaden. Vad för något då? Kanske en gammal leksak eller något annat du inte använder längre. Mjau. Nu kommer föräldrarna för att hämta sina barn. Hej då! Och glöm inte era leksaker till loppmarknaden imorgon. Greta ska välja ut en leksak till loppmarknaden. Greta, har du bestämt dig? Du behöver bara välja ut en sak. Ja, och för pengarna kan ni köpa ett nytt skoltak. Okej, då tänker jag ge bort Herr Dinosaurie. Herr Dinosaurie är Georgs favoritleksak. Greta, du kan inte ge bort Herr Dinosaurie. Inte? Nej. Tusen också. Förlåt, Georg. Dinosaur. Att du inte ger bort din gamla gubben i lådan. Okej, nu är det din tur, pappa. Va? Alla måste ge bort något till loppmarknaden. Jag skänker min hatt och Georg han ger bort sin boll. Men vad ger pappa bort? Jag vet, du kan ge bort tvn. Är inte tvn? Nej, den är för dyrbar. Jag vet, pappas stinkande tofflor. Nej, för stinkiga. Jag vet, pappas gamla fåtölj. Men den där är antik. Och vad betyder antik? Antik,
betyder att den är gammal och värdefull. Men du hittar ju den på soptippen, pappa gris. Den är inte värd något. Den blir värd väldigt mycket när jag lagat den. Det har du sagt i evigheter, pappa gris. Jag vet. Jag ger bort de här fina sockorna som jag fick av mormor gris. Bra! Jag tänkte jag skulle hämta era saker till loppmarknaden. Här är de! Åh, tack! Jo, vill du ha den här gamla stolen? Åh, men så generöst! Hej då! Hej! Hej! Mamma, du gav ju bort pappas fåtölj! Shh, säg inget. Han märker inte. Idag är det dags för loppmarknaden. Men hej! Hejsan, fru kanin! Greta, vad tycker du om fåtöljen? Den är lite sliten, men man kan hugga isär den och använda den som ved. Men den är ju antik! Är den? Pappa sa att den är värd jättemycket pengar. Det var som katten. Då får jag väl höja priset. Hej då! Hej allesammans! Hejsan, Greta! Vad gav du bort, Lena? Jag gav bort min sjuksköterskedräkt. Jag gav bort min papegojballong. Jag gav bort min älsklingsapa. Jag kommer sakna min gubben i lådan. Får jag köpa den här gubben i lådan, tack? Och jag vill köpa sjuksköterskedräkten. Papegojballongen, tack. Mamma, mamma! Titta vad vi köpte! Era gamla leksaker! Vi har saknat dem! Titta vad jag har köpt! Det är en antik fåtölj! Åh, pappa gris, det är inte någon antik fåtölj. Jo, men, för det sa fru kanin. Och den matchar min gamla. Ja, pappa. Det gör den för att... Shh, Greta. Det är din gamla fåtölj. Va? Men fru kanin tog precis en hemsk massa betal för den. Härliga nyheter för oss allesammans. Vi har precis fått ihop alla de pengar vi behövde till ett nytt skoltak. Hurra! Stort tack, pappa gris. Ja, det var ett rent nöje. Här är fågelskrämma. Greta och Georg ska leka hemma hos mormor och morfar gris idag. Hej, morfar gris! Morfar gris! Hoho, ja, hej Greta! Och hej Georg! Morfar, vad håller du på med? Jag sår blommor i vår trädgård. Oh! De här fröna växer och blir till underbara blommor. Jag sprider fröna här på marken. Och sen täcker jag fröna med jord. Var tog de vägen? Plötsligt är fröna borta. Vad märkligt! Jag är säker på att jag spred frön här. Ja, morfar, det såg vi. Men nu är de ju borta. Ja, jag får väl börja från början. Jo, som jag sa, jag sprider helt enkelt fröna på marken. En liten fågel äter visst upp morfar gris blomfrön. Hörru, bort från mina frön! Så det var så alla mina frön försvann. Ner i den lilla Pippins mage! Två andra fåglar smaskar nu på morfar gris frön. Åh, titta! Fars! Vad var det för rop? Mormor gris, fåglarna äter upp alla mina blomfrön. Så vi jagar bort alla fåglar? Det går inte att jaga bort dem. De kommer bara tillbaks igen. Titta! Vi behöver en fågelskrämma. Vad är en fågelskrämma? En fågelskrämma är en gubbe av halm som skrämmer bort fåglarna. Vilken bra idé, mormor gris. Och det fixar jag. Häng med allihop. Hej då, små pippina. Nu ska vi göra en fågelskrämma. Det här är morfar gris trädgårdsskydd. Här finns det gott om material för att göra en fågelskrämma. Först behövs två pinnar och ett snöre. Det ordnar vi! Greta har hittat två pinnar och Georg har hittat snöre. Fint! Nu snörar jag ihop pinnarna så får vi en kropp. Mormor gris har hittat halm och en gammal påse. Toppen! Jag lägger halmen här i påsen så har vi huvudet.
Nu måste fågelskrämman få lite kläder. Här är en väska med gamla kläder. Oh! Georg hittar en klänning. Snälla Georg, men herr fågelskrämman vill väl inte ha en klänning? Greta hittar en kavaj. Jättebra, Greta. Georg har hittat en hatt. Jättefint, Georg. Men herr fågelskrämma behöver ett ansikte. Absolut. Vill du och Georg måla ett ansikte? Ja, gärna. Georg målar ögon och en näsa. Greta målar munnen. Fantastiskt. Nu är herr fågelskrämma klar. Hurra! Småfåglarna pickar efter morfar gris blomfrön. Titta, småpippina är tillbaks. Oroa dig inte, Greta. Herr fågelskrämma kommer att skrämma bort dem. Det fungerar. Herr fågelskrämma har skrämt bort alla småfåglar. Hurra! Bra! Nu blir det inte mina blomfrön uppätna. Åh, morfar! Fåglarna verkar hemskt ledsna. Ja, de är säkert hungriga. Därför tog jag hit den här. Vad är det, mormor? Det är en fågelmatare. Morfar, snälla, kan jag få lite frön? Kom nu, Pippina. Lunchdags. Nu kan fåglarna äta sina egna frön. Hurra! Nu är de små fåglarna glada igen. Greta är glad för att morfar gris frön inte blir uppätna. Men hon är ännu gladare för att fåglarna slipper att vara hungriga. Mysterium. Greta och hennes familj tittar på sitt favorit-tv-program, Detektiv Potatis. Jag är Detektiv Potatis, världens bästa detektiv. Snälla hjälp mig, herr detektiv. Jag kan inte hitta min blomma någonstans. Din blomma sitter på ditt huvud. Åh, tack, herr detektiv. Det var ju lätt. Det skulle jag också klara. Det skulle du säkert, Greta. Pappa, när jag blir stor ska jag bli en berömd detektiv. Georg vill också bli detektiv. Om ni ska bli bra detektiver måste ni ha varsin hatt. Alla detektiver har alltid på sig hatt. Nu ser ni ut som två riktiga detektiver. Och vi behöver en sån där lustig sak som får saker att se stora ut. Ett förstoringsglas. Jag tror vi har ett i vår kökslåda. Titta här. Ett riktigt förstoringsglas. Wow! Hur funkar det? Du håller det framför saker och då ser de större ut. Förstoringsglaset får den lilla fisken att se stor ut. Får jag prova en gång? Wow! Förstoringsglaset får Georgs öga att se jättestort ut. Ja, nu behöver ni bara en sak till. Ett mysterium att lösa. Pappa, vad är ett mysterium? Ett mysterium är en sak detektiver är bra på att lösa. Som att hitta saker som är borta. Jag vet, vi kan leta efter Georgs leksaksdinosaurie. Den slarvar han ju alltid bort. Dinosaur! Herr dinosaurie är inte borta. Men dina glasögon då, pappa? De brukar du ju alltid tappa bort. Jag är inte idag. Jag har glasögonen på mig. Det är orättvist. Det finns inga mysterium. Ska jag hitta på ett mysterium åt er? Ja, tack! Pappa Gris ska hitta på ett mysterium. Så, vad ligger på bordet? En liten fisk, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Just det. Titta väldigt noga nu och försök att komma ihåg alla saker. Den lilla fisken, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Kommer ni ihåg alla nu? Ja! Okej, nu måste ni gå ut en liten stund. Jag säger till när ni får komma in. Det låter som att pappa går till övervåningen. Nu går han visst ner igen. Okej, så nu kan ni komma in igen. En sak saknas på bordet. Vet ni vad? Herr dinosaurie är kvar. Lilla fisken,
gubben i lådan. Så, vad saknas? Teddy! Just det! Teddy borta. Bra gjort, Greta och Georg. Det var verkligen lätt för oss. Vi är ju berömda detektiver. Men det var bara halva mysteriet. Vart har Teddy tagit vägen? Åh, jag vet inte. Vad är det för små grejer på golvet? Det är kaksmulor. Med förstoringsglaset är det lätt att se kaksmulorna. Jag undrar om Teddy har ätit kakor. Kaksmulorna går åt det här hållet. Teddy har visst ätit många kakor. Smulspåret leder in till Gretas och Georgs rum. Oj, smulspåret är slut. Hur ska vi nu hitta Teddy? Fråga mig några frågor. Men jag kommer bara att svara ja eller nej. Okej. Är Teddy i det här rummet? Ja. Är Teddy i Georgs säng? Nej. Är Teddy någonstans högt upp? Ja. Teddy är i min säng! Hurra! Mysteriet är löst. Vill du fortfarande bli detektiv när du blir stor, Greta? Det är rätt svårt att vara detektiv. Nästa gång vill jag hellre hitta på ett mysterium som du gjorde, pappa. Bubblor. Greta och Georg dricker apelsinjuice. Vilka högljudda små grisar. Georg, titta vad många små bubblor. Jag kan göra större bubblor. Greta blåser bubblor i juicen med sugröret. Bubblor. Georg vill också blåsa bubblor. Greta, Georg, man får faktiskt inte leka med maten. Förlåt, pappa. Greta, om du vill göra bubblor så kan du leka med din såpbubbelburk. Ja, min såpbubbelburk. Georg, vi blåser bubblor ut i trädgården. Greta visar Georg hur man blåser bubblor. Först doppar du pinnen i såpan. Sen ta ett djupt andetag och blås. Bubblor! Georg, nu är det din tur. Doppa pinnen i såpan. Håll upp den. Ta ett djupt andetag. Och blås! Georg blåser så mycket han orkar, men luften räcker inte till. Georg, du måste blåsa hårdare. Jag vet ett annat sätt att göra bubblor. Doppa pinnen i såpan. Sen drar du upp den och svänger den fram och tillbaka. Bubblor! Det är ännu lättare om du springer omkring. Vänta på mig! Georg tycker det är kul att göra bubblor. Och Greta tycker det är kul att smälla dem. Jag älskar bubblor! Oj då. Såpan till bubblorna har visst tagit slut. Pappa! Mamma! Såpan till bubblorna är slut! Ingen fara, Greta. Jag har en idé. Mamma Gris, hämta en hink, tack. Ja, pappa Gris. Greta, hämta såpa. Ja, pappa Gris! Och Georg, hämta mitt gamla tennisracket. En hink, såpa och ett tennisracket. Vad ska pappa Gris göra? Först behöver jag lite vatten. Sen lite såpa. Och nu vill jag ha mitt tennisracket. Tackar. Titta noga nu. Oh, wow! Pappa Gris har gjort en egen såpbubbelblandning. Kom nu allihopa! Var försiktig, pappa Gris. Halka inte och ramla.
Det går bra! Gick det bra, pappa gris? Ja, jag mår bra. Wow! Pappa gris har gjort världens största bubbla. Oj då, jag tror visst att jag inte har någon sopblandning kvar. Då kan vi inte göra fler bubblor. Men vi kan leka hoppa i lerpölar. Titta! Pappa gris sopblandning har blivit en stor lerpöl. Hurra! Greta älskar att hoppa upp och ner i lerpölar. Titta! Sopblandningen har gjort lerpölen alldeles bubblig! Greta älskar att hoppa upp och ner i bubbliga lerpölar. Alla älskar att hoppa upp och ner i bubbliga lerpölar. Pollys semester! Mormor och morfar Gris ska åka på semester. De ska lämna sin papegoja Polly hemma hos Greta så att Greta och Georg kan passa henne. Hej allihopa! Hej morfar Gris! Hej mormor Gris! Polly tycker att det ska bli kul att vara på semester hos Greta och Georg. Hej Polly! Hej hej Polly! Papegojan Polly härmar allting som alla säger. Pollys resväska, mormor. Det är Pollys mat. Georg, kan du gissa vad Polly tycker om att äta? Chokladkaka! Nej, inte chokladkaka. Polly tycker om fågelfrön. Fågelfrön! Får jag mata henne, mormor Gris? Får jag mata henne? Ja. Du måste komma ihåg att det är Polly för mycket mat. Ja, morfar Gris. Morfar, får vi släppa ut Polly ur buren? Ja, men du måste hålla alla dörrar och fönster stängda så att inte Polly flyger iväg. Ja, morfar Gris. Hej då, Greta. Hej då, Georg. Hej då, mormor Gris. Hej då, morfar Gris. Hej då, mormor Gris. Hej då, morfar Gris. Vill du ha en kopp te? Vill du ha en kopp te? Georg har tagit fram Pollys fågelfrön. Georg, det är för mycket fågelfrön. Polly kommer att växa och bli stor så hon spricker som en ballong. Puff! Spricker som en ballong! Puff! Vad är det som låter? Glasstrut! Glasstrut, hurra! Oj då. Georg glömde att stänga dörren. Köpglass, köpglass. Det är fru Kanin som säljer glass. Hej mamma Gris. Hej fru Kanin. Fyra glassstrutar, tack. Tack fru Kanin. Georg, du glömde att stänga dörren. Polly kanske har flugit iväg. Oroa dig inte Greta. Jag tror säkert hon är kvar här inne. Polly är inte här! Oj. Vi har tappat bort Polly. Mormor och morfar kommer bli jätteledsna. Kanske vi ska leta i trädgården. Titta, vad är det där? Vad har mamma gris sett i trädgården? Det är Polly! Hurra! Men pappa, hur ska vi locka ner Polly från trädet? Ta det lugnt, Greta. Jag hämtar Polly. Kom nu, Polly. Vill du ha en kopp te? Åh nej. Polly flög högre upp i trädet. Oj då. Var försiktig, pappa. Ramla inte ner från trädet som du alltid gör. Ingen fara, Greta. Jag ska vara försiktig. Kom nu, Polly. Fågelfrö! Jag undrar vad Georg ska göra. Georg har hämtat Pollys fågelfrön. Polly tycker om att äta fågelfrön. Georg har fått ner Polly från trädet! Hurra! Vad är det som låter? Pappa gris mobiltelefon ringer. Va?
Hallå? Åh, mormor Gris. Hej, pappa Gris. Kan jag få prata med Polly? Ja, självklart. Hej, Polly. Har du en trevlig semester? Hej, Polly. Har du en trevlig semester? Tidskapseln. Greta och hennes vänner leker i barngruppen. Idag ska vi tillverka en tidskapsel. Vad är en tidskapsel? En tidskapsel, det är någonting som ska visa folk i framtiden hur vi levde idag. Hur? Vi lägger några saker i den här burken och sen gräver vi ner den på skolans gräsmatta. Kommer den växa? Nej, Lena. Den kommer ligga i jorden i många år. Åh! Vad ska vi lägga för saker i den? En tidning! Jättebra, Greta! Musik! Jättebra, Lena! En leksak! Nej! Ett mynt! Frimärke! En morot! Du gillar verkligen morötter, eller hur, Karin? Jo! Allt detta är utsökta exempel på att skildra vårt dagliga liv. Fröken Gazell, hur kommer framtiden att bli? Hur tror du framtiden kommer att bli? Jo, då i framtiden kommer jag bo på månen. Och alla mina vänner kommer hit på besök. Och jag kommer flyga rymdraket. Hejsan! Nu ska vi spela in ett meddelande till folket i framtiden. Säg god dag till framtiden. Ja, god dag framtiden. Ni lever förmodligen på månen nu allihop. Och reser på semester till Mars. Och flyger omkring i rymdraketer. Underbart. Det är strax slut för idag och alla föräldrar har kommit. Mamma, pappa, vi har gjort en tidskapsel. Ah, pappa Gris, du kom perfekt för att hjälpa oss gräva ett hål. Ja, jag gärna. Pappa Gris gräver ett hål på skolans uteplats för tidskapseln. Så. Kan vi gräva upp den nu? Nej. Den kommer stanna i jorden i många år. Åh, men jag vill inte vänta så länge. Greta, du är precis som din pappa när han var liten. Är jag? Ja, för jag minns när jag var hans fröken. Har du undervisat pappa? Ja, jag har undervisat alla era mammor och pappor. Inte sant? Jo, fröken Gazell. När era mamma och pappa var små, gjorde de en tidskapsel också. Ja, det gjorde vi. Vi grävde ner den bredvid ett litet träd. Vi gräver upp den! Ja, jag tror nog vi grävde ner den här. Åh, jag trodde det var mycket mindre träd. Ja, men det var så länge sedan. Trädet har vuxit en del sedan dess. Jag har hittat någonting. Det är vår gamla tidskapsel. Hurra! Åh, nu måste vi öppna den. Backa nu, alla barn. Ja, fröken Gazell. Och vad kan vi ha här? En serietidning. Det var min favorittidning. Ett plåtflygplan. Mitt älsklingsplan. Musik. Min älsklingsskiva. Och en väldigt gammal morot. Det är min. Vilket bra val, mamma. Och ett videoband på era mammor och pappor när de var små. Vem är den lilla kultingen med glasögon? Det är pappa Gris. Det där är jag. God dag, framtiden. Vilken pipig röst du hade. Ni bor säkert på månen nu. Fåniga lilla pappa Gris. Det är otroligt kul att göra tidskapslar. Men att hitta dem är ännu roligare. Återvinning.
Herr Tjur, sophämtaren, ska hämta hushållssopor. Det är tidig morgon, så herr Tjur försöker vara så tyst han någonsin kan. Men herr Tjur är inte särskilt bra på att vara tyst. Greta och Georg har snart ätit upp sin frukost. Vad är det för skrän? Det är herr Tjur, sophämtaren. God dag, herr Tjur! God morgon på er! Måste åka. En massa sopor att plocka upp. Hejdå! Hejdå! Herr Tjur har tagit hand om alla soporna åt oss. Fint. Då städar vi undan efter frukosten. Kan vi hjälpa till, mamma? Ja, absolut. Vi kastar den här tomflaskan i soporna. Greta, stopp! Vadå? Vi ska inte kasta flaskor i soporna. De ska vi återvinna. Vad betyder återvinna? Alla saker vi inte kan återanvända slänger vi i soptunnan. De tar herr Tjur. Men alla saker som vi kan återanvända, de lägger vi i källsorteringen. I röda lådan lägger vi tidningar. I den blå tomburkar. Och i den gröna lägger vi flaskor. Greta, du har en flaska. Så vilken låda ska den ligga i? Den gröna. Ja. Det här var kul. Nu är det Georgs tur. Kan du hitta en tidning till den röda lådan? Georg vill återvinna pappa Gris morgontidning. Men jag är faktiskt inte riktigt klar med min morgontidning än, Georg. Du får den om en liten stund. Ja, okej. Varsågod, Georg. Tidningarna ska ligga i den röda lådan, Georg. Nu när vi har samlat ihop en massa saker kan vi åka till återvinningsstationen. Hurra! Kom då! Mamma Gris tog flaskorna. Greta tog tomburkarna. Och Georg tog alla tidningar. Är alla klara nu då? Ja, pappa Gris! Det är bara å! Sortera, sortera, ja här ska sorteras. Burkar, flaskor och tidningar. Sortera, sortera, ja här ska sorteras. Det här är fru Kanins återvinningsstation. Vi är framme! Hurra! Hej på er! God dag, fru Kanin! Hade ni tänkt att källsortera? Ja, precis. Ja, vad bra. Gör det ni. Vad håller fru Kanin på med? Hon återvinner alla de gamla rostiga bilarna. Wow! Kan någon säga var flaskorna ska vara någonstans? Den gröna lådan. Precis. Och burkarna ska ligga i den blåa. Helt rätt, Greta. Georg vill gärna återvinna tidningarna. Okej, Georg. Du får lägga i alla tidningarna. Så, ja. Nu får det räcka med återvinning för idag. Ja, nu åker vi hem. Men var är vår bil? Deras bil är som bortblåst. Se upp där nere! Fru Kanin tänker återvinna familjens bil. Allvar. Ja! Våran bil är inte gammal och rostig. Snurriga jag, men jag älskar att återvinna. Ja, gör vi med. Men vi älskar vår lilla bil också. Ja, och vår lilla bil älskar oss också, inte sant? Farfar Hunds mack. Det här är farfar Hunds bensinmack. Här kommer Greta och hennes familj åkandes i bilen. Hejsan, Hasse! Hejsan, Greta! Vad kan vi göra för er idag? Vi har bensin här, luft till däcken och en ny automatisk biltvätt. Två isglassar, tack. Oh, det ska bli! Farfar Hund säljer en massa saker på sin bensinmack, till och med isglass. Tackar!
Hej då! Hej då! Jag älskar vår bil! Haha, och vår bil älskar oss också! Inte sant? Men oj då, bilen krånglar. Det är lönlöst. Den startar inte. Jag vet. Jag ringer till farfar hund. Ja, det är farfar hund där. Hjälp! Vår bil har visst gått sönder. Hasse, vi måste göra en nödutryckning. Yippie! Nödutryckning! Nödutryckning! Titta! Nu kommer Hasse och farfar hund! Hurra! Farfar hund kan precis allt om bilar. Är det allvarligt? Nej, det är bara slut på bensinen. Hur gör vi då? Det finns massor med bensin på min bensinmack. Jag boxerar er dit. Farfar hund boxerar familjens bil till bensinstationen. Farfar hund fyller bensintanken upp till bredden. Stort tack, farfar hund. Nu kommer Lena Lamm och hennes mamma åkande i sin bil. Hejsan, Greta. Hejsan, Lena. Vi fick slut på all bensin. Och farfar hund, han räddade oss. Wow. Oj, vad spännande. Se snart igen. Ja, det gör vi. Åh nej, vi har visst ingen luft kvar här i däcket. Men då måste ju farfar hund rädda oss. Ja, just det. Det var farfar hund här. Jag förstår. Ingen panik för du får. Jag kommer direkt. Nödutryckning! Får jag följa med? Hoppa in, Greta. Nödutryckning! Nödutryckning! Hejsan, Lena. Vi är här för att rädda er. Hurra! Farfar hund fyller upp däcket med luft. Stort tack, farfar hund. Nu kommer mormor och morfar gris i deras bil. God dag på er allihop. God dag, morfar gris. Vill ni ha lite bensin eller luft? Nej, tack. Jag skulle vilja prova din nya biltvätt. Naturligtvis. Den regleras av en dator. God dag. Jag är framtidens biltvätt. Oh. 1. Vatten med shampoo. 2. Sköljning. Och slutligen polering. Wow! Tyvärr, jag har gått sönder. Men oj, datorn är visst trasig. Och mormor och morfar sitter kvar i bilen. Gör någonting, farfar hund. Ja, jag vet ju inte hur man reparerar datorer. Min pappa reparerade datorn vi gör hemma. Ja, jag reparerade inte direkt datorn. Jag bara... Fint! Det där är ett jobb för pappa gris. Jag kan ju testa att bara stänga av den. Och sen... sätta på den igen. Pappa gris har lagat biltvätten. Hurra! Farfar hund, han är bäst på att laga bilar. Men min pappa lagade biltvätten. Trafikstockning. Mormor gris och morfar gris ska laga lunch till Greta och hennes familj. Nu har jag grävt upp betydligt fler potatisar. Men morfar, vi har ju redan massor av potatis. Ja, men man kan aldrig ha för mycket potatis. Okej, men lägg potatisen i ugnen. De andra kommer ju snart. Åhå, vi har massor med tid. Klockan är ju bara 11. Greta och hennes familj är på väg i bilen. Vi borde ha åkt tidigare. Vi kommer bli sena igen. Oroa dig inte, mamma gris. Vi har hur mycket tid som helst på oss. Vi är alltid sena när vi åker till mormor och morfar. Vi hinner den här gången. Jag hittade en ny väg. Och där slipper vi all trafik. Det förväntar jag mig inte. Greta och hennes familj har fastnat i en trafikstockning. Titta!
Där är Hasse hund och farfar hund. Hasse hund och farfar hund har också fastnat i trafiken. Hejsan Greta. Men hej Greta. Vi ska äta lunch hemma hos mormor och morfar. Och vi kommer bli sena. Nu är klockan ett. De är sena. Ja, som vanligt. Hur ser potatisen ut nu? De behöver nog stå inne en liten stund till. Mormor Gris här. Ja, hej mormor Gris. Vi är fast i en trafikstockning. Ingen fara. Vi är också lite sena. Morfar har lagat alldeles för mycket potatis. Vi ses om en stund. De stackarna har fastnat i trafikstockning. Ja, men då låter det som att jag hinner hämta in lite fler potatisar. Morfar Gris. Det går så otroligt långsamt. Vi kommer aldrig fram till mormor och morfar. Nej, det är sant. Vi måste hitta en annan väg. Men det finns inga fler större vägar. Jag kan en genväg. Tjingeling på er nu, för vi ska ta en genväg. Hej då, Greta. Lycka till. Mamma Gris vill ta en genväg för att ta sig förbi all trafiken. Men genvägen är väldigt uppig. Det här var kul. Men kan det här vara rätt? Lita på mig. Hej, ankorna. Vi tar en liten genväg. Titta, där nere i landsvägen. Bravo, mamma Gris. Vi är fortfarande bakom Hasses lastbil. Hej, Greta. Välkomna tillbaka. Aj då. Mamma Gris genväg var knappast till någon större hjälp. Så, lunchen är färdig. Åh, det absolut viktigaste av allt. Potatisen är klar. Maten är färdiglagad, men Greta och hennes familj har inte kommit än. Jaha, det här är morfar Gris. Ja, vi är nästan framme hos er. Men trafiken rör sig fortfarande i snigelhastighet. En väldigt, väldigt långsam snigel. De är nästan framme, men det är fortfarande trafikstockning. De stackarna. Maten kommer ju bli alldeles kall. Jag fick en idé. Jag ska ta och hämta min skottkärra. Vad är det morfar Gris har tänkt att göra? Mormor Gris, lasta lunchen här i skottkärran. Aj, aj, morfar Gris. Om inte de kan komma till lunchen, ja, då får väl vi ta lunchen till dem. Titta! Där är mormor och morfar! Med vår lunch! I en skottkärra! Oj, vänner! Lunchen är serverad! Finns det så att Hasse och farfar hund också kan få smaka? Det här kommer att räcka till allihop. Hurra! Potatis! Vilken tur att du gjorde så mycket potatis, morfar. Ho, ho, ho. Man kan aldrig göra för mycket potatis. Idrottsdag. Idag är det idrottsdag på skolan. Alla Gretas vänner ska delta. Första grenen blir löpning. Barnen ska springa så fort de någonsin kan. Jag tror jag kommer vinna. Jag kan springa superfort. Nej, jag är snabbare än du. Klara, färdiga, gå! Jag kan springa minst 100 kilometer i timmen. Jag kan springa miljoner kilometer i timmen. Greta, Lena, sluta prata och spring. Åh! Det är Karin Kanin som leder. Oj då, Greta och Lena ligger långt efter. Kom igen, Greta! Kom igen, Karin! Karin Kanin vann. Och Greta och Lena blev sist. Vinnare av loppet, det blev Karin Kanin. Hurra! Tackar! Jag hade vunnit om inte du hade pratat med mig, Lena. Så, Greta. Kom ihåg att det inte är att vinna som gäller utan att man deltar. Ja, pappa. Och vår nästa grej, det blir längdhopp. Georg och Kenneth vill ta reda på vem som hoppar längst. Georg, spring först så fort du kan, sen hoppa så långt du kan. Georg,
Klara, färdiga, gå! Georg hoppade så långt han kunde. Och nu så är det Kenneth kanins tur. Om inte Kenneth springer kommer han inte hoppa så långt. Kenneth kanin, klara, färdiga, gå! Kenneth kanin hoppade lite längre än Georg. Och vinnare är Kenneth kanin! Hurra! Georg, kom ihåg, det är faktiskt inte vinna som gäller, utan att man deltar. Nästa gren, det är stafett. Varje barn ska välja ut en förälder att springa med. Greta, välj mig, välj mig! Men pappa, du är faktiskt inte så bra på att springa. Jag var väldigt bra när jag var en liten kulting. Men nu har du en stor mage. Men jag når fortfarande mina tår. Nästan. Okej, pappa. Men du måste springa superfort. Mammorna och papporna ska springa första delen av loppet. Sen lämnar de över pinnen till barnen. Mammor och pappor, klara, färdiga, gå! Det är pappa Gris som leder. Kom igen, mamma! Kom igen! Tack, pappa. Du sprang jättebra. Nu är det min tur. Greta, att... sluta prata och spring! Oh! Nej. Kom igen! Och vinnare är Emily Elefant! Pappa, jag har inte fått vinna något pris än. Oroa dig inte, Greta. Det är fortfarande en gren kvar. Och nu är vi framme vid dagens sista gren. Nämligen dragkamp. Det är pojkar mot flickor. När jag säger gå, så ska ni dra i repet så mycket ni någonsin kan. Tjejerna kommer att vinna. Det kommer de inte. Pojkarna vinner. Klara, färdiga. Gå! Kom igen, killar! Kom igen, dra! Kom igen, tjejer! Dra! Wow! Resultatet blev oavgjort. Så båda lagen vann. Hurra! Jag bara älskar när det är idrottsdag. Och särskilt när jag har fått vinna ett pris. Loppmarknad! Idag så regnar det. Och skolan har ett hål i taket. Hör ni upp! Idag ska vi ha en loppmarknad. För pengarna vi tjänar ska vi betala ett nytt skoltak. Hurra! Alla måste ta med något hemifrån till loppmarknaden. Vad för något då? Kanske en gammal leksak eller något annat du inte använder längre. Miau. Nu kommer föräldrarna för att hämta sina barn. Hej då! Och glöm inte era leksaker till loppmarknaden imorgon. Greta ska välja ut en leksak till loppmarknaden. Greta, har du bestämt dig? Du behöver bara välja ut en sak. Ja, och för pengarna kan ni köpa ett nytt skoltak. Okej, okay, då tänker jag ge bort Herr Dinosaurie. Herr Dinosaurie är Georgs favoritleksak. Greta, du kan inte ge bort Herr Dinosaurie. Inte? Nej. Tusen också. Förlåt, Georg. Dinosaur! Att du inte ger bort din gamla gubben i lådan. Okej, nu är det din tur, pappa. Va? Alla måste ge bort något till loppmarknaden. Jag skänker min hatt och Georg, han ger bort sin boll. Men vad ger pappa bort? Jag vet, du kan ge bort tvn. Är inte tvn? Nej, den är för dyrbar. Jag vet! Pappas stinkande tofflor! Nej, för stinkiga! Jag vet! Pappas gamla fåtölj! Men det där är antik! Och vad betyder antik? Antik?
betyder att den är gammal och värdefull. Men du hittar ju den på soptippen, pappa Gris. Den är inte värd något. Den blir värd väldigt mycket när jag lagat den. Det har du sagt i evigheter, pappa Gris. Jag vet. Jag ger bort de här fina sockorna som jag fick av mormor Gris. Bra! Jag tänkte jag skulle hämta era saker till loppmarknaden. Här är de! Åh, tack! Jo, vill du ha den här gamla stolen? Åh, men så generöst! Hej då! Hej! Hej! Mamma, du gav ju bort pappas fåtölj! Shh, säg inget. Han märker inte. Idag är det dags för loppmarknaden. Men hej! Hejsan, fru Kanin! Greta, vad tycker du om fåtöljen? Den är lite sliten, men man kan hugga isär den och använda den som ved. Men den är ju antik! Är den? Pappa sa att den är värd jättemycket pengar. Det var som katten. Då får jag väl höja priset. Hej då! Hej allesammans! Hejsan, Greta! Vad gav du bort, Lena? Jag gav bort min sjuksköterskedräkt. Jag gav bort min papegojballong. Jag gav bort min älsklingsapa. Jag kommer sakna min gubben i lådan. Får jag köpa den här gubben i lådan, tack? Och jag vill köpa sjuksköterskedräkten. Papegojballongen, tack. Mamma, titta vad vi köpte. Era gamla leksaker. Vi har saknat dem. Titta vad jag har köpt. Det är en antik fåtölj. Åh, pappa Gris. Det är inte någon antik fåtölj. Jo, men. För det sa fru Kanin. Och den matchar min gamla. Ja, pappa. Det gör den för att... Shh, Greta. Det är din gamla fåtölj. Va? Men fru Kanin tog precis en hemsk massa betalt för den. Härliga nyheter för oss allesammans. Vi har precis fått ihop alla de pengar vi behövde till ett nytt skoltak. Hurra! Stort tack, pappa Gris. Ja, det var ett rent nöje. Här är fågelskrämma. Greta och Georg ska leka hemma hos mormor och morfar Gris idag. Hej morfar Gris! Morfar Gris! Hoho, ja, hej Greta! Och hej Georg! Morfar, vad håller du på med? Jag sår blommor i vår trädgård. Oh! De här fröna växer och blir till underbara blommor. Jag sprider fröna här på marken. Och sen täcker jag fröna med jord. Var tog de vägen? Plötsligt är fröna borta. Vad märkligt. Jag är säker på att jag spred frön här. Ja, morfar. Det såg vi. Men nu är de ju borta. Ja, jag får väl börja från början. Jo, som jag sa, jag sprider helt enkelt fröna på marken. En liten fågel äter visst upp morfar Gris blomfrön. Hörru, bort från mina frön! Så det var så alla mina frön försvann. Ner i det lilla Pippins mage! Två andra fåglar smaskar nu på morfar Gris frön. Åh, titta! Skjuts! Vad var det för rop? Mormor Gris, fåglarna äter upp alla mina blomfrön. Så vi jagar bort alla fåglar? Det går inte att jaga bort dem. De kommer bara tillbaks igen. Titta! Vi behöver en fågelskrämma. Vad är en fågelskrämma? En fågelskrämma är en gubbe av halm som skrämmer bort fåglarna. Vilken bra idé, mormor Gris. Och det fixar jag. Häng med allihop. Hej då, små pippina. Nu ska vi göra en fågelskrämma. Det här är morfar Gris trädgårdsskydd. Här finns det gott om material för att göra en fågelskrämma. Först behövs två pinnar och ett snöre. Det ordnar vi! Greta har hittat två pinnar och Georg har hittat snöre. Fint! Nu snörar jag ihop pinnarna så får vi en kropp. Mormor Gris har hittat halm och en gammal påse. Toppen! Jag lägger halmen här i påsen så har vi huvudet.
Nu måste fågelskrämman få lite kläder. Här är en väska med gamla kläder. Oh! Georg hittar en klänning. Snälla Georg, men herr fågelskrämman vill väl inte ha en klänning? Greta hittar en kavaj. Jättebra, Greta. Georg har hittat en hatt. Jättefint, Georg. Men herr fågelskrämma behöver ett ansikte. Absolut. Vill du och Georg måla ett ansikte? Ja, gärna. Georg målar ögon och en näsa. Greta målar munnen. Fantastiskt! Nu är herr fågelskrämma klar. Hurra! Småfåglarna pickar efter morfar gris blomfrön. Titta, småpippina är tillbaks. Oroa dig inte, Greta. Herr fågelskrämma kommer att skrämma bort dem. Det fungerar. Herr fågelskrämma har skrämt bort alla småfåglar. Hurra! Bra! Nu blir inte mina blomfrön uppätna. Åh, morfar! Fåglarna verkar hemskt ledsna. Ja, de är säkert hungriga. Därför tog jag hit den här. Vad är det, mormor? Det är fågelmatare. Morfar, snälla, kan jag få lite frön? Kom nu, pippina. Lunchdags. Nu kan fåglarna äta sina egna frön. Hurra! Nu är de små fåglarna glada igen. Greta är glad för att morfar gris frön inte blir uppätna. Men hon är ännu gladare för att fåglarna slipper att vara hungriga. Mysterium. Greta och hennes familj tittar på sitt favorit-tv-program. Detektiv Potatis. Jag är detektiv Potatis, världens bästa detektiv. Oh. Snälla hjälp mig, herr detektiv. Jag kan inte hitta min blomma någonstans. Din blomma sitter på ditt huvud. Åh, tack, herr detektiv. Det var ju lätt. Det skulle jag också klara. Det skulle du säkert, Greta. Pappa, när jag blir stor ska jag bli en berömd detektiv. Georg vill också bli detektiv. Om ni ska bli bra detektiver måste ni ha varsin hatt. Alla detektiver har alltid på sig hatt. Nu ser ni ut som två riktiga detektiver. Och vi behöver en sån där lustig sak som får saker att se stora ut. Ett förstoringsglas. Jag tror vi har ett i vår kökslåda. Titta här! Ett riktigt förstoringsglas. Wow! Hur funkar det? Du håller det framför saker och då ser de större ut. Förstoringsglaset får den lilla fisken att se stor ut. Får jag prova en gång? Wow! Förstoringsglaset får Georgs öga att se jättestort ut. Ja, nu behöver ni bara en sak till. Ett mysterium att lösa. Pappa, vad är ett mysterium? Ett mysterium är en sak detektiver är bra på att lösa. Som att hitta saker som är borta. Jag vet, vi kan leta efter Georgs leksaksdinosaurie. Den slarvar han ju alltid bort. Dinosaur! Herr dinosaurie är inte borta. Åh, men dina glasögon då, pappa? De brukar du ju alltid tappa bort. Jag är inte idag. Jag har glasögonen på mig. Det är orättvist. Det finns inga mysterium. Ska jag hitta på ett mysterium åt er? Ja, tack! Pappa gris ska hitta på ett mysterium. Så, vad ligger på bordet? En liten fisk, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Just det. Titta väldigt noga nu och försök att komma ihåg alla saker. Den lilla fisken, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Kommer ni ihåg alla nu? Ja! Okej, nu måste ni gå ut en liten stund. Jag säger till när ni får komma in. Det låter som att pappa går till övervåningen. Nu går han visst ner igen. Okej, så nu kan ni komma in igen. En sak saknas på bordet. Vet ni vad? Herr dinosaurie är kvar. Lilla fisken, gubben.
gubben i lådan. Så, vad saknas? Teddy! Just det, Teddy borta. Bra gjort, Greta och Georg. Det var verkligen lätt för oss. Vi är ju berömda detektiver. Men det var bara halva mysteriet. Vart har Teddy tagit vägen? Jag vet inte. Vad är det för små grejer på golvet? Det är kaksmulor. Med förstoringsglaset är det lätt att se kaksmulorna. Jag undrar om Teddy har ätit kakor. Kaksmulorna går åt det här hållet. Teddy har visst ätit många kakor. Smulspåret leder in till Gretas och Georgs rum. Oj, smulspåret är slut. Hur ska vi nu hitta Teddy? Fråga mig några frågor. Men jag kommer bara att svara ja eller nej. Okej. Är Teddy i det här rummet? Ja. Är Teddy i Georgs säng? Nej. Är Teddy någonstans högt upp? Ja. Teddy är i min säng! Hurra! Mysteriet är löst. Vill du fortfarande bli detektiv när du blir stor, Greta? Det är rätt svårt att vara detektiv. Nästa gång vill jag hellre hitta på ett mysterium som du gjorde, pappa. Bubblor. Greta och Georg dricker apelsinjuice. Vilka högljudda små grisar. Jag kan göra större bubblor. Greta blåser bubblor i juicen med sugröret. Bubblor! Georg vill också blåsa bubblor. Greta, Georg, man får faktiskt inte leka med maten. Förlåt, pappa. Greta, om du vill göra bubblor så kan du leka med din såpbubbelburk. Ja, min såpbubbelburk. Georg, vi blåser bubblor ut i trädgården. Greta visar Georg hur man blåser bubblor. Först doppar du pinnen i såpan. Sen ta ett djupt andetag och blås. Bubblor! Georg, nu är det din tur. Doppa pinnen i såpan. Håll upp den. Ta ett djupt andetag. Och blås! Georg blåser så mycket han orkar, men luften räcker inte till. Achu! Georg, du måste blåsa hårdare. Jag vet ett annat sätt att göra bubblor. Doppa pinnen i såpan. Sen drar du upp den och svänger den fram och tillbaka. Bubblor! Det är ännu lättare om du springer omkring. Vänta på mig! Georg tycker det är kul att göra bubblor. Och Greta tycker det är kul att smälla dem. Jag älskar bubblor! Oj då. Såpan till bubblorna har visst tagit slut. Pappa! Mamma! Såpan till bubblorna är slut! Ingen fara, Greta. Jag har en idé. Mamma Gris, hämta en hink, tack. Ja, pappa Gris. Greta, hämta såpa. Ja, pappa Gris! Och Georg, hämta mitt gamla tennisracket. En hink, såpa och ett tennisracket. Vad ska pappa Gris göra? Först behöver jag lite vatten. Sen lite såpa. Och nu vill jag ha mitt tennisracket. Tackar. Titta noga nu. Oh, wow! Pappa Gris har gjort en egen såpbubbelblandning. Kom nu allihopa! Var försiktig, pappa Gris. Halka inte och ramla.
Det går bra! Gick det bra, pappa gris? Ja, jag mår bra. Wow! Pappa gris har gjort världens största bubbla. Oj då, jag tror visst att jag inte har någon sopblandning kvar. Då kan vi inte göra fler bubblor. Men vi kan leka hoppa i lerpölar. Titta! Pappa gris sopblandning har blivit en stor lerpöl. Hurra! Greta älskar att hoppa upp och ner i lerpölar. Titta! Sopblandningen har gjort lerpölen alldeles bubblig! Greta älskar att hoppa upp och ner i bubbliga lerpölar. Alla älskar att hoppa upp och ner i bubbliga lerpölar. Polly semester! Mormor och morfar Gris ska åka på semester. De ska lämna sin papegoja Polly hemma hos Greta så att Greta och Georg kan passa henne. Hej allihopa! Hej morfar Gris! Hej mormor Gris! Polly tycker att det ska bli kul att vara på semester hos Greta och Georg. Hej Polly! Hej hej Polly! Papegojan Polly härmar allting som alla säger. Vad är det i Pollys resväska, mormor? Det är Pollys mat. Georg, kan du gissa vad Polly tycker om att äta? Chokladkaka! Nej, inte chokladkaka. Polly tycker om fågelfrön. Fågelfrön! Får jag mata henne, mormor Gris? Får jag mata henne? Ja. Du måste komma ihåg att inte ge Polly för mycket mat. Ja, morfar Gris. Morfar, får vi släppa ut Polly ur buren? Ja, men du måste hålla alla dörrar och fönster stängda så att inte Polly flyger iväg. Ja, morfar Gris. Hej då, Greta. Hej då, Georg. Hej då, mormor Gris. Hej då, morfar Gris. Hej då, mormor Gris. Hej då, morfar Gris. Vill du ha en kopp te? Vill du ha en kopp te? Georg har tagit fram Pollys fågelfrön. Georg, det är för mycket fågelfrön. Polly kommer att växa och bli stor så hon spricker som en ballong. Puff! Spricker som en ballong! Puff! Vad är det som låter? Glasstrut! Glasstrut, hurra! Oj då, Georg glömde att stänga dörren. Köpglass, köpglass. Det är fru Kanin som säljer glass. Hej mamma Gris. Hej fru Kanin, fyra glasstrutar tack. Tack fru Kanin. Georg, du glömde att stänga dörren. Polly kanske har flugit iväg. Oroa dig inte, Greta. Jag tror säkert hon är kvar här inne. Polly är inte här! Oj. Vi har tappat bort Polly. Mormor och morfar kommer bli jätteledsna. Kanske vi ska leta i trädgården. Titta, vad är det där? Vad har mamma Gris sett i trädgården? Det är Polly! Hurra! Men pappa, hur ska vi locka ner Polly från trädet? Ta det lugnt, Greta. Jag hämtar Polly. Kom nu, Polly. Vill du ha en kopp te? Åh nej, Polly flög högre upp i trädet. Oj då. Var försiktig, pappa. Ramla inte ner från trädet som du alltid gör. Ingen fara, Greta. Jag ska vara försiktig. Kom nu, Polly. Fågelfrö! Jag undrar vad Georg ska göra. Georg har hämtat Pollys fågelfrön. Polly tycker om att äta fågelfrön. Georg har fått ner Polly från trädet! Hurra! Vad är det som låter? Pappa Gris mobiltelefon ringer. Va? Va?
Hallå? Mormor Gris! Hej, pappa Gris. Kan jag få prata med Polly? Ja, självklart. Hej, Polly. Har du en trevlig semester? Hej, Polly. Har du en trevlig semester? Tidskapseln. Greta och hennes vänner leker i barngruppen. Idag ska vi tillverka en tidskapsel. Vad är en tidskapsel? En tidskapsel? Det är någonting som ska visa folk i framtiden hur vi levde idag. Hur? Vi lägger några saker i den här burken och sen gräver vi ner den på skolans gräsmatta. Kommer den växa? Nej, Lena. Den kommer ligga i jorden i många år. Åh, vad ska vi lägga för saker i den? En tidning! Jättebra, Greta! Musik! Jättebra, Lena! En leksak! Nej! Ett mynt! Frimärke! En morot! Du gillar verkligen morötter, eller hur, Karin? Jo! Allt detta är utsökta exempel på att skildra vårt dagliga liv. Fröken Gazell, hur kommer framtiden att bli? Hur tror du framtiden kommer bli? Jo, då i framtiden kommer jag bo på månen. Och alla mina vänner kommer hit på besök. Och jag kommer flyga rymdraket. Hejsan! Nu ska vi spela in ett meddelande till folket i framtiden. Säg god dag till framtiden! Ja, god dag framtiden! Ni lever förmodligen på månen nu allihop! Och reser på semester till Mars! Och flyger omkring i rymdraketer! Underbart! Det är strax slut för idag och alla föräldrar har kommit. Mamma, pappa, vi har gjort en tidskapsel. Ah, pappa Gris, du kom perfekt för att hjälpa oss gräva ett hål. Ja, jag gärna. Pappa Gris gräver ett hål på skolans uteplats för tidskapseln. Så. Kan vi gräva upp den nu? Nej. Den kommer stanna i jorden i många år. Åh, men jag vill inte vänta så länge. Greta, du är precis som din pappa när han var liten. Är jag? Ja, för jag minns när jag var hans fröken. Har du undervisat pappa? Ja, jag har undervisat alla era mammor och pappor. Inte sant? Jo, fröken Gazell. När era mammor och pappa var små, gjorde de en tidskapsel också. Ja, det gjorde vi. Vi grävde ner den bredvid ett litet träd. Vi gräver upp den! Ja, jag tror nog vi grävde ner den här. Åh, jag trodde det var mycket mindre träd. Ja, men det var så länge sedan. Trädet har vuxit en del sedan dess. Jag har hittat någonting. Det är vår gamla tidskapsel! Hurra! Åh, nu måste vi öppna den. Backa nu, alla barn. Ja, fröken Gazell. Och vad kan vi ha här? En serietidning. Det var min favorittidning. Ett plåtflygplan. Mitt älsklingsplan. Musik. Min älsklingsskiva. Och en väldigt gammal morot. Det är min. Vilket bra val, mamma. Oh, och ett videoband på era mammor och pappor när de var små. Vem är den lilla kultingen med glasögon? Det är pappa Gris. Det där är jag. God dag, framtiden. Vilken pipig röst du hade. Ni bor säkert på månen nu. Fåniga lilla pappa Gris. Det är otroligt kul att göra tidskapslar. Men att hitta dem är ännu roligare. Återvinning.
Herr Tjur, sophämtaren, ska hämta hushållssopor. Det är tidig morgon, så herr Tjur försöker vara så tyst han någonsin kan. Men herr Tjur är inte särskilt bra på att vara tyst. Greta och Georg har snart ätit upp sin frukost. Vad är det för skrän? Det är herr Tjur, sophämtaren. God dag, herr Tjur! God morgon på er! Måste åka. En massa sopor att plocka upp. Hej då! Hej då! Herr Tjur har tagit hand om alla soporna åt oss. Fint. Då städar vi undan efter frukosten. Kan vi hjälpa till, mamma? Ja, absolut. Vi kastar den här tomflaskan i soporna. Greta, stopp! Vadå? Vi ska inte kasta flaskor i soporna. De ska vi återvinna. Vad betyder återvinna? Alla saker vi inte kan återanvända slänger vi i soptunnan. De tar herr Tjur. Men alla saker som vi kan återanvända, de lägger vi i källsorteringen. I röda lådan lägger vi tidningar. I den blå tomburkar. Och i den gröna lägger vi flaskor. Greta, du har en flaska. Så vilken låda ska den ligga i? Den gröna. Ja. Det här var kul. Nu är det Georgs tur. Kan du hitta en tidning till den röda lådan? Georg vill återvinna pappa Gris morgontidning. Men jag är faktiskt inte riktigt klar med min morgontidning än, Georg. Du får den om en liten stund. Ja, okej. Varsågod, Georg. Tidningarna ska ligga i den röda lådan, Georg. Nu när vi har samlat ihop en massa saker kan vi åka till återvinningsstationen. Hurra! Kom då! Mamma Gris tog flaskorna. Greta tog tomburkarna. Och Georg tog alla tidningar. Är alla klara nu då? Ja, pappa Gris! Det är bara å! Sortera, sortera, jag här ska sorteras. Burkar, flaskor och tidningar. Sortera, sortera, jag här ska sorteras. Det här är fru Kanins återvinningsstation. Vi är framme! Hurra! Hej på er! God dag, fru Kanin! Hade ni tänkt att källsortera? Ja, precis. Ja, vad bra. Gör det ni. Vad håller fru Kanin på med? Hon återvinner alla de gamla rostiga bilarna. Wow! Kan någon säga var flaskorna ska vara någonstans? Den gröna lådan. Precis. Och burkarna ska ligga i den blåa. Helt rätt, Greta. Georg vill gärna återvinna tidningarna. Okej, Georg. Du får lägga i alla tidningarna. Så, ja. Nu får det räcka med återvinning för idag. Ja, nu åker vi hem. Men var är vår bil? Deras bil är som bortblåst. Se upp där nere! Fru Kanin tänker återvinna familjens bil. Allvar. Ja! Våran bil är inte gammal och rostig. Snurriga jag, men jag älskar att återvinna. Ja, gör vi med. Men vi älskar vår lilla bil också. Ja, och vår lilla bil älskar oss också, inte sant? Farfar Hunds mack. Det här är farfar Hunds bensinmack. Här kommer Greta och hennes familj åkande i bilen. Hejsan, Hasse! Hejsan, Greta! Vad kan vi göra för er idag? Vi har bensin här, luft till däcken och en ny automatisk biltvätt. Två isglassar, tack. Det ska bli! Farfar Hund säljer en massa saker på sin bensinmack, till och med isglass. Tackar!
Hej då! Hej då! Jag älskar vår bil! Haha, och vår bil älskar oss också! Inte sant? Men oj då, bilen krånglar. Det är lönlöst, den startar inte. Jag vet, jag ringer till farfar hund. Ja, det är farfar hund här. Hjälp, vår bil har visst gått sönder. Hasse, vi måste göra en nödutryckning. Yippie! Nödutryckning! Nödutryckning! Titta! Nu kommer Hasse och farfar hund! Hurra! Farfar hund kan precis allt om bilar. Är det allvarligt? Nej, det är bara slut på bensinen. Hur gör vi då? Det finns massor med bensin på min bensinmack. Jag boxerar er dit. Farfar hund boxerar familjens bil till bensinstationen. Farfar hund fyller bensintanken upp till bredden. Stort tack, farfar hund. Nu kommer Lena Lamm och hennes mamma åkande i sin bil. Hejsan, Greta. Hejsan, Lena. Vi fick slut på all bensin. Och farfar hund, han räddade oss. Wow. Oj, vad spännande. Se snart igen. Ja, det gör vi. Åh nej, vi har visst ingen luft kvar här i däcket. Men då måste ju farfar hund rädda oss. Ja, just det. Det var farfar hund här. Jag förstår. Ingen panik för du får. Jag kommer direkt. Nödutryckning! Får jag följa med? Hoppa in, Greta. Nödutryckning! Nödutryckning! Hurra! Farfar hund fyller upp däcket med luft. Stort tack, farfar hund. Nu kommer mormor och morfar gris i deras bil. God dag på er allihop. God dag, morfar gris. Vill ni ha lite bensin eller luft? Nej tack, jag skulle vilja prova din nya biltvätt. Naturligtvis, den regleras av en dator. God dag, jag är framtidens biltvätt. Oh. 1. Vatten med schampo. 2. Sköljning. Och slutligen polering. Wow. Tyvärr, jag har gått sönder. Men oj, datorn är visst trasig. Och mormor och morfar sitter kvar i bilen. Gör någonting, farfar hund. Ja, jag vet ju inte hur man reparerar datorer. Min pappa reparerade datorn vi gör hemma. Ja, jag reparerade inte direkt datorn. Jag bara... Fint! Det där är ett jobb för pappa gris. Jag kan ju testa att bara stänga av den. Och sen sätta på den igen. Pappa gris har lagat biltvätten. Farfar hund, han är bäst på att laga bilar. Men min pappa lagade biltvätten. Trafikstockning. Mormor gris och morfar gris ska laga lunch till Greta och hennes familj. Nu har jag grävt upp betydligt fler potatisar. Men morfar, vi har ju redan massor av potatis. Ja, men man kan aldrig ha för mycket potatis. Okej, men lägg potatisen i ugnen. De andra kommer ju snart. Åhå, vi har massor med tid. Klockan är ju bara 11. Greta och hennes familj är på väg i bilen. Vi borde ha åkt tidigare. Vi kommer att bli sena igen. Oroa dig inte, mamma gris. Vi har hur mycket tid som helst på oss. Vi är alltid sena när vi åker till mormor och morfar. Inte den här gången. Jag har hittat en ny väg. Och där slipper vi all trafik. Oh, det förväntar jag mig inte. Greta och hennes familj har fastnat i en trafikstockning. Titta! Där är Hasse hund!
hund och farfar hund. Hasse hund och farfar hund har också fastnat i trafiken. Hejsan Greta. Men hej Greta. Vi ska äta lunch hemma hos mormor och morfar. Och vi kommer bli sena. Nu är klockan ett. De är sena. Ja, som vanligt. Hur ser potatisen ut nu? De behöver nog stå inne en liten stund till. Mormor Gris här. Ja, hej mormor Gris. Vi är fast i en trafikstockning. Ingen fara. Vi är också lite sena. Morfar har lagat alldeles för mycket potatis. Vi ses om en stund. De stackarna har fastnat i trafikstockning. Ja, men då låter det som att jag hinner hämta in lite fler potatisar. Morfar Gris. Det går så otroligt långsamt. Vi kommer aldrig fram till mormor och morfar. Nej, det är sant. Vi måste hitta en annan väg. Men det finns inga fler större vägar. Jag kan en genväg. Tjingeling på er nu, för vi ska ta en genväg. Hej då, Greta. Lycka till! Mamma Gris vill ta en genväg för att ta sig förbi all trafiken. Men genvägen är väldigt guppig. Det här var kul! Men kan det här vara rätt? Lita på mig. Hej, ankorna! Vi tar en liten genväg. Titta, där nere i landsvägen. Bravo, mamma Gris! Vi är fortfarande bakom Hasses lastbil. Hej, Greta! Välkomna tillbaks! Aj då. Mamma Gris genväg var knappast till någon större hjälp. Så, lunchen är färdig. Åh, det absolut viktigaste av allt. Potatisen är klar. Maten är färdiglagad, men Greta och hennes familj har inte kommit än. Jaha, det här är morfar Gris. Ja, vi är nästan framme hos er. Men trafiken rör sig fortfarande i snigelhastighet. En väldigt, väldigt långsam snigel. De är nästan framme, men det är fortfarande trafikstockning. De stackarna. Maten kommer ju bli alldeles kall. Jag fick en idé. Jag ska ta och hämta min skottkärra. Vad är det morfar Gris har tänkt att göra? Mormor Gris! Lasta lunchen! Här i skottkärran! Aj, aj, morfar Gris. Om inte de kan komma till lunchen, ja, då får väl vi ta lunchen till dem. Titta! Där är mormor och morfar! Med vår lunch! I en skottkärra! Oj, vänner! Lunchen är serverad! Finns det så att Hasse och farfar hund också kan få smaka? Det här kommer att räcka till allihop. Hurra! Potatis! Vilken tur att du gjorde så mycket potatis, morfar. Ho, ho, ho! Man kan aldrig göra för mycket potatis. Idrottsdag! Idag är det idrottsdag på skolan. Alla Gretas vänner ska delta. Första grenen blir löpning. Barnen ska springa så fort de någonsin kan. Jag tror jag kommer vinna. Jag kan springa superfort. Jag är snabbare än du. Klara, färdiga, gå! Jag kan springa minst 100 km i timmen. Jag kan springa miljoner kilometer i timmen. Greta, Lena, sluta prata och spring. Åh! Det är Karin Kanin som leder. Oj då, Greta och Lena ligger långt efter. Kom igen, Greta! Kom igen, Karin! Karin Kanin vann. Och Greta och Lena blev sist. Vinnare av loppet, det blev Karin Kanin. Hurra! Tackar! Jag hade vunnit om inte du hade pratat med mig, Lena. Så, Greta. Kom ihåg att det inte är att vinna som gäller utan att man deltar. Ja, pappa. Och vår nästa gren, det blir längdhopp. Georg och Kenneth vill ta reda på vem som hoppar längst. Georg, spring först så fort du kan, sen hoppa så långt du kan. Georg, Klara,
Färdiga! Gå! Georg hoppade så långt han kunde. Och nu så är det Kenneth kanins tur. Om inte Kenneth springer kommer han inte hoppa så långt. Kenneth kanin, klara, färdiga, gå! Kenneth kanin hoppade lite längre än Georg. Och vinnare är Kenneth kanin! Hurra! Georg, kom ihåg, det är faktiskt inte vinna som gäller, utan att man deltar. Nästa gren, det är stafett. Varje barn ska välja ut en förälder att springa med. Greta, välj mig, välj mig! Men pappa, du är faktiskt inte så bra på att springa. Jag var väldigt bra när jag var en liten kulting. Men nu har du en stor mage. Men jag når fortfarande mina tår. Nästan. Okej, pappa. Men du måste springa superfort. Mammorna och papporna ska springa första delen av loppet. Sen lämnar de över pinnen till barnen. Mammor och pappor, klara, färdiga, gå! Spring, pappa! Det är pappa Gris som leder. Kom igen, mamma! Kom igen! Tack, pappa! Du sprang jättebra! Nu är det min tur att... Greta, sluta prata och spring! Oh! Nej. Och vinnare är Emily Elefant. Åh, pappa, jag har inte fått vinna något pris än. Oroa dig inte, Greta. Det är fortfarande en gren kvar. Och nu är vi framme vid dagens sista gren. Nämligen dragkamp. Det är pojkar mot flickor. När jag säger gå så ska ni dra i repet så mycket ni någonsin kan. Tjejerna kommer att vinna. Det kommer de inte. Pojkarna vinner. Klara, färdiga, gå! Kom igen, killar! Kom igen, dra! Kom igen, tjejer! Dra! Resultatet blev oavgjort. Så båda lagen vann. Hurra! Jag bara älskar när det är idrottsdag. Och särskilt när jag har fått vinna ett pris. Loppmarknad. Idag så regnar det. Och skolan har ett hål i taket. Hör ni upp! Idag ska vi ha en loppmarknad. För pengarna vi tjänar ska vi betala ett nytt skoltak. Bra! Alla måste ta med något hemifrån till loppmarknaden. Vad för något då? Kanske en gammal leksak eller något annat du inte använder längre. Miau. Nu kommer föräldrarna för att hämta sina barn. Hej då! Och glöm inte era leksaker till loppmarknaden imorgon. Greta ska välja ut en leksak till loppmarknaden. Greta, har du bestämt dig? Du behöver bara välja ut en sak. Ja, och för pengarna kan ni köpa ett nytt skoltak. Okej, okay, då tänker jag ge bort Herr Dinosaurie. Herr Dinosaurie är Georgs favoritleksak. Greta, du kan inte ge bort Herr Dinosaurie. Inte? Nej. Tusen också. Förlåt, Georg. Dinosaur! Att du inte ger bort din gamla gubben i lådan. Okej, nu är det din tur, pappa. Va? Alla måste ge bort något till loppmarknaden. Jag skänker min hatt och Georg han ger bort sin boll. Men vad ger pappa bort? Jag vet, du kan ge bort tvn. Är inte tvn? Nej, den är för dyrbar. Jag vet! Pappas stinkande tofflor! Nej, för stinkiga! Jag vet! Pappas gamla fåtölj! Men den där är antik! Och vad betyder antik? Antik?
betyder att den är gammal och värdefull. Men du hittar ju den på soptippen, pappa gris. Den är inte värd något. Den blir värd väldigt mycket när jag lagat den. Det har du sagt i evigheter, pappa gris. Jag vet. Jag ger bort de här fina sockorna som jag fick av mormor gris. Bra! Jag tänkte jag skulle hämta era saker till loppmarknaden. Här är de! Åh, tack! Jo, vill du ha den här gamla stolen? Åh, men så generöst! Hej då! Hej! Hej! Mamma, du gav ju bort pappas fåtölj! Shh, säg inget. Han märker inte. Idag är det dags för loppmarknaden. Men hej! Hejsan, fru kanin! Greta, vad tycker du om fåtöljen? Den är lite sliten, men man kan hugga isär den och använda den som ved. Men den är ju antik! Är den? Pappa sa att den är värd jättemycket pengar. Det var som katten. Då får jag väl höja priset. Hej då! Hej allesammans! Hejsan, Greta! Vad gav du bort, Lena? Jag gav bort min sjuksköterskedräkt. Jag gav bort min papegojballong. Jag gav bort min älsklingsapa. Jag kommer sakna min gubben i lådan. Får jag köpa den här gubben i lådan, tack? Och jag vill köpa sjuksköterskedräkten. Papegojballongen, tack. Mamma, mamma! Titta vad vi köpte! Era gamla leksaker! Vi har saknat dem! Titta vad jag har köpt! Det är en antik fåtölj! Åh, pappa gris, det är inte någon antik fåtölj. Jo, men, för det sa fru kanin. Och den matchar min gamla. Ja, pappa. Det gör den för att... Shh, Greta. Det är din gamla fåtölj! Va? Men fru kanin tog precis en hemsk massa betalt för den. Härliga nyheter för oss allesammans. Vi har precis fått ihop alla de pengar vi behövde till ett nytt skoltak. Hurra! Stort tack, pappa gris. Ja, det var ett rent nöje. Här är fågelskrämma. Greta och Georg ska leka hemma hos mormor och morfar gris idag. Hej morfar gris. Morfar gris. Hoho, ja, hej Greta och hej Georg. Morfar, vad håller du på med? Jag sår blommor i vår trädgård. Oh. De här fröna växer och blir till underbara blommor. Jag sprider fröna här på marken. Och sen täcker jag fröna med jord. Var tog de vägen? Plötsligt är fröna borta. Vad märkligt. Jag är säker på att jag spred frön här. Ja, morfar, det såg vi. Men nu är de ju borta. Ja, jag får väl börja från början. Jo, som jag sa, jag sprider helt enkelt fröna på marken. En liten fågel äter visst upp morfar gris blomfrön. Hörru, bort från mina frön! Så det var så alla mina frön försvann. Ner i den lilla Pippins mage! Två andra fåglar smaskar nu på morfar gris frön. Åh, titta! Ah, fars! Vad var det för rop? Mormor gris, fåglarna äter upp alla mina blomfrön. Så vi jagar bort alla fåglar? Det går inte att jaga bort dem. De kommer bara tillbaks igen. Titta! Vi behöver en fågelskrämma. Vad är en fågelskrämma? En fågelskrämma är en gubbe av halm som skrämmer bort fåglarna. Vilken bra idé, mormor gris. Och det fixar jag. Häng med allihop. Hej då, små pippina. Nu ska vi göra en fågelskrämma. Det här är morfar gris trädgårdsskydd. Här finns det gott om material för att göra en fågelskrämma. Först behövs två pinnar och ett snöre. Det ordnar vi! Greta har hittat två pinnar och Georg har hittat snöre. Fint! Nu snörar jag ihop pinnarna så får vi en kropp. Mormor gris har hittat halm och en gammal påse. Toppen! Jag lägger halmen här i påsen så har vi huvudet.
Nu måste fågelskrämman få lite kläder. Här är en väska med gamla kläder. Oh! Georg hittar en klänning. Snälla Georg, men herr fågelskrämman vill väl inte ha en klänning? Greta hittar en kavaj. Jättebra, Greta. Georg har hittat en hatt. Jättefint, Georg. Men herr fågelskrämma behöver ett ansikte. Absolut. Vill du och Georg måla ett ansikte? Ja, gärna. Georg målar ögon och en näsa. Greta målar munnen. Fantastiskt! Nu är herr fågelskrämma klar. Hurra! Småfåglarna pickar efter morfar gris blomfrön. Titta, småpippina är tillbaks. Oroa dig inte, Greta. Herr fågelskrämma kommer att skrämma bort dem. Det fungerar. Herr fågelskrämma har skrämt bort alla småfåglar. Hurra! Bra! Nu blir det inte mina blomfrön uppätna. Åh, morfar! Fåglarna verkar hemskt ledsna. Ja, de är säkert hungriga. Därför tog jag hit den här. Vad är det, mormor? Det är en fågelmatare. Morfar, snälla, kan jag få lite frön? Kom nu, Pippina. Lunchdags. Nu kan fåglarna äta sina egna frön. Hurra! Nu är de små fåglarna glada igen. Greta är glad för att morfar grisfrön inte blir uppätna. Men hon är ännu gladare för att fåglarna slipper att vara hungriga.